Det jag gillar med sporten är väl att alla kan spela. Att det går sjukt lätt att lära sig komma in i. Att du får använda väggarna. Det är mycket mer tänk och taktik än i tennis skulle jag säga. Det är väggarna som blir den extra dimensionen och där det tar lite tid att lära sig. Men för att få upp ett spel, det räcker med 10 minuter så har alla förstått. Och det är det som är så bra.